välkomna till Frankbanken. Idag ska vi göra en sån här pumpa, Halloween-pumpa. För att nu är det Halloween och, eller snart är det Halloween. Ja. Eller imorgon är det Halloween. Ja. Och så nu ska vi göra, för då är det sista oktober, nu ska vi göra en pumpa. Ja, en riktigt snygg pumpa. Inte simulosett i taget, vi har inte blivit taget av simulosett, men det skit i. Vi gör en pumpa. Ja. Så det vi ska börja med, kan du ta kniven? Och sen så ska vi... Ja, här har jag en kniv. En väldigt vass kniv. Och sen så... ska vi väl rita. Här. Vi måste gröpa den först. Ja. Då har vi alltså handskar. Vi har tagit handskar. Ja, för vi gillar inte det äckliga innanmätet. Så... Och sen så är det väl bara att köra. Alltså, det här är skitsvårt. Det är svårare än man tror. Ja, mitt ansikte ser ut. Ja, visst. Det är att vi står upp, fast vi inte är medvetna om det, så då syns det bara två stycken andra saker. Kameran är sned. Det skulle vara en till gubbe som kom, men han kom inte. Det är lite så att komma. Han kom inte. Nej, jag brukar inte illa att vara med på sådär, så han skulle vara kameran i så fall. Visst är det svårt? Man får såhär, det ser så jävla lätt ut. Jag vet. Ni ser hur du sett det gör. Eller har jag inte på. Jag gör det så det är jävla lätt. Det tog bara helg sånt. Kolla. Det är jättehård. Just det, snart. Nästa video kommer vara när jag åker till Japan. Jag ska till Japan. Då ska toppmålen är att jag ska åka upp i den där Skytree. Jag ska... åka på det där äventyrsbadet, jag har ingen vatten på det, så jag kommer till med det. Jag ska testa minst 10 olika KitKat. För det finns med wasabi-smak, äppelsmak, banansmak, original. Banansmak, original. Ugnsbakad potatis, KitKat. Med de smakerna. Det finns KitKat med misosoppa i Japan. Så det ska jag fan testa. Alltså, vad grabbar, då måste vi väl ha en stor slev. Fan vad... Nej, vi... Vill ta det här. Ta på dig handskar, vi har handskar. Vi gillar inte... Ja, du kan sätta den nu så att vi... Så att vi syns i våra ansikten, för att vi... Den är väldigt låg nu. Men det är för att vi vill filma bordet. För att vi har en våra dekorationer. Så att det blir en ställning. Vet du vad jag gjorde igår, Adam? I skolan? Jag kände på ett fårhjärta. Va? Ja, de hade 4 får i labbet, i NO-labbet. Så vi jobbade med så här circulatory system. Och då var det så här hjärtat. Och då fick vi, och då var det 4 fårhjärtan. Synd om fåret. Men, vet du, och då så tog de så här, och då fick varje så här bordsgrupp ett hjärta. Ja, vi kan hämta en skål. Ja, vi hämtar en skål. Skål. Kan vi ta oss? Eller kan vi behöva en stor skål? Mamma kanske behöver en skål.
skålen sen till pumpasoppa. Det har de sagt att de ska göra. Jag har alltid pumpasoppa, det är inte så gott. Det smakar som morotsoppa. Och morotsoppa är inte så gott heller. Det luktar ju som typ några inslag av bröd. Det luktar lite frö. Det är helt orange! Vänta. Hur fan kan man ta det här? Det här är värre än hjärtat. Det här är mycket värre än att ta i hjärtat. Hjärtats mör. Fy fan alltså. Alltså. Kanske bäst om jag fixar. Jag tar bort den här, för vi vill inte ha en massa inälver på hatten, nu ska jag sätta på den. Hatten. Vi kan... Nej, vänta, nu är den här. Vart är kniven? Hit kniven! Du som hade en gäst! Vi ska skära bort det här där slemlaget. Så där har vi en slemgrej. Skär bort allt slemmigt på den här. Och sen så... Ja. Det här känns lite som när man bygger pepparkakshus. Att den faller ihop 85 gånger så bygger den ihop. För den faller ihop... När jag byggde pepparkakshus så föll det ihop 3 gånger tror jag. Och jag byggde upp det igen. Alltså de här fröna är jättehala. Kolla. Den ramlar ut jättelätt. Ja, man bara trycker lite på den så bara... En orange hand. Ta bort lite mer av det här. Jag hämtar nu sked, det är enklare för det sista. Så. Det sista är ganska svårt med händerna. Nu är det snart. Kolla, den är urlöpt. Jag kan filma. Det är lite liksom... Ta av med handskarna. Så filma vi. Kolla. Och sen så är skålen ser ut så här. Och den här, den skärde jag av allt slem. Eller ska jag av allt slem. Vi kanske ska flytta kameran så att vi ser. Ja, du kan filma. Nu ska Frank skära lite här. Rita. Så ser vi ögonen. Ska vi ge trekantiga ögon? Ja, gör det. Inte så här, eller fyrkantiga. Inte runda. Hajfen. Vi gör sådana ögon, så här halvkantiga. Sen så en liten näsa. Så den kan vara fyrkantig. Den är fin. Så nu kan du sälja nice. Också. Jag börjar på munnen, som är det stora projektet här. Äh.
Det här går bra. Det var svårt. Det var, alltså, som sagt, mycket, mycket svårare än man tror. Det gick fort. För vi kommer klippa lite också. Så den här videon blir typ bara 5 minuter lång. Du kan få göra ögonen och näsan då. Ja. Så gör jag munnen. Där. Frank njuter av att mörda en pumpa. Ja. Njuter. Wikipedia, jag har sett, ja. De vet inte varför man använder just pumpa på Halloween. Nej. När Adam spelade Minecraft första gången, då trodde han att meloner var omogna pumpor. Det är sant. Faktiskt. Nu kan man trycka ut det där. Mm. Men vi måste dubbelskära, för det jag gjorde, det var inte tillräckligt alls. Mamma sa att det här är jättesvårt, men det var faktiskt inte jättesvårt. Eller det var faktiskt ganska svårt. Det var ganska svårt. Men inte så svårt. Mamma beskrev det som att det var jättesvårt. Du köpte pumpen en gång. Nej, var det inte. Det här är jättesvårt. Nu borde man kunna peta ut den. Du visar kameran. Den flyttar ut den. Ja. Oj. Nej, vi får skära mer. Ah, helvete, den här åker ju iväg. Den är ingen fin. Här är lite så här, är tungan som sitter i gommen. Eller så sitter högst upp. Mm. Nej, han förlorar. Han har en lös tand. Ta bort den lösa tanden. Han får inga tänder. De där tänderna, de gick åt helvete. Jag stävar här så länge. Jag fixar lite snyggare mun. Ja, visst. Tänder kommer att... Tänder går inte, så han får en slät mun. Han är gammal. Eller nyfödd. Ja. Okej. Näsan här. Filma i när en kniv sticks in. Se! Kolla. Ja. Det får bli en ful näsa. Ja. Kunde ju lagt allting i det här. Ja. Här. Ja, det är för dekoration. Här har vi... Kalle. Han är ett spöke. Ja, du gör sådär. Så du petar inte ut det. Det är liksom så här. Jag tänkte peta ut det, men då blev det liksom fel. Nu kan vi ju göra det. Mm. Den här skelettdräkten är... Typ 5 storlekar för liten. För fötterna på skelettdräkten är på mina knä. Som ni ser, så är det liten. Mycket bättre i munnen. Adam är bättre på att skära mig. Kolla.
Kolla. Jättefin. Oj, oj, nu har jag den ganska långt fram. Nej, det har du inte alls. Det var, eller du kan ha den så där liksom nu. Men det var bara att jag hade insomning på kameran så jag bara, åh, vad långt fram. Adam är en vampyr. Så att det är ljus där. Den har ätit ett ljus. Vet du, vi kommer att åka till Japan snart och då kommer jag filma. Jag vet inte riktigt vad vi gör där, men vi är bara en dag i Tokyo. Det blir inte så mycket Tokyo, men ja, kul. Sen ska vi till Osaka och Kyoto. Kyoto var den förra huvudstaden i Japan. Det vet jag. Det lärde jag mig.